kalvar säkert. Oj. Nu blev det alldeles... Oj! Förlåt, tog jag bort det. Du kanske tyckte det var mysigt. Han kom och slickade på dig. De har långa tungor, de kalvarna. Kommer och slickar, säger det. Nu går, oj vad den slickar på pappa. Blev du så blöt? Du torkade dig lite. Nej, det är kossor. Kom den och slickade på dig så du slickade på pappa. Det är på café. Det är på café. Ja. Det är roligt. Han hade så långt tunga. Ser du? Ja. Så gick vi runt och Ja. sen.